Jag är så rädd, Tiki. Så rädd för att han ska avvisa mig. Du tänker för mycket. Du borde gå in i en annan roll eller något sånt. Som rollspel? Ja, och du spelar en supercool person som inte är rädd för någonting. Ja, rollspel, det klarar jag. Allvarligt, vem bryr sig om vänskap och sånt? Marinette är viktig för mig. Så jag gör vad som helst för att hon ska må bra i närheten av mig. Som att ge henne ost? Muntra upp henne. Få henne att skratta och busa som du alltid gör med mig. Jag är supercool. Jag är supercool. Kolla här, Blagg. Vad håller du på med egentligen? Shh. Hon får inte veta att det är den riktiga jag. Jag är supercool. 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 Det är bara en staty. Tänk att jag inte såg den tidigare. Wow, den är så verklig. Vaxet är nästan lika varmt som huden. Den doftar till och med precis som han. Oh, vackra staty av Adrian. Ditt vax är så mjukt. Ditt jakor så silkigt. Dina ögon är så gröna. Oh, ska jag också vara en staty nu? Allt skulle vara så mycket enklare då. Varför har vi inte formats tillsammans i ödets vaxformar? Korn för korn, vaxläppar mot vaxläppar, sammanflätade för evigt. Evighet låter väldigt länge. Kan du förlåta mig? Jag vill inte skrämmas, jag vill bara skoja lite. Inte roligt, inte roligt alls! Förlåt mig. Även fast jag varit med i flera månader, jag visste inte van att vara en bra vän. Menade du allvar när du pratade med statyn? Jag menar mig som staty. Allvarlig? Jag? Men nu skojar du väl, jag är ju skojdrottningen. Jag visste att du skojade med mig så jag ville bara hämnas lite. Fick dig! Så du menade inte alla de där sakerna som du sa alltså? Självklart inte, jag bara svamlade. Jag var kär i statyn, inte i dig. Om jag skulle känna något för dig så skulle det inte vara som för den där statyn. Snarare som för en vanlig människa bara. Okej, och eftersom jag är en vanlig människa måste du ju gilla mig lite grann i alla fall. Precis, jag gillar dig lite grann, precis som en vanlig människa. Kan någon kasta mig en tunna med vax nu på en gång, tack? För mer av sånt här, titta på Disney Channel.